Mr. Spock is as close to a normal. Yikes! Oh, är inte han ofta där dock? Jo. Done. Vad är det som är done? Vad är det som är done? The deed is done. Du snor grejer. Jag sa att han skulle dö! Look good at all. Harry, let me take a look at you and check what whether that has some deleterious effect. No, you're all space aliens. You're a little boy. Okay, but you want to experiment on my body parts. Free Dags Goo This. Kan du trycka på någonting då? Ja, det kan du. Vad bra. Press. Mr. Spock, come take a look at this. This is evidently the main break. Så nära. Spock. Mr. Spock, come. Ja, men ja. Vi har hört. There is nothing at the moment. Men alltså det du plockar upp liknar ju den grejen de har där. Kan man göra någonting? Vänta, vi... Okej. Och vad var det där andra? Kan jag använda den då någonstans? Nothing happens. Nej, men jag tryckte inte där. Nothing happens. Kan jag sätta in den någonstans? Kan jag stoppa upp den i röven på mig själv? Vi går tillbaka ändå. Nu har vi varit här och kollat lite. Vi kommer dö. Det kanske räcker. Har du all information du behöver nu? Kan du cure him? Jag tryckte inte på det. Can you? Gå tillbaka då. Kan han gå fram och trycka på den? Inte bara läsa? Nu har jag redan gått. Sitt, så nu. Vi går tillbaka och titta lite på. Jag kan gå tillbaka till början när Mad höll på. Ja. Han kan ha glömt någonting. Där är du. What? Jag tror vi gjort något i fel ordning. I och med att vi gick ut och sen gick in igen. Förmodligen. Nej, inte så. Inte cancel. Vi är cancer. Oh no. Det här spelet är så lätt att fucka upp någonting med. We won't be able to operate any of this equipment unless we can learn more about the aliens, Jim. Mm, precis. There is nothing at the moment. Okej, då tar vi den. Nothing. Nej. Titta och prata med dem. På väggen. De kanske säger annorlunda grejer. Spela den först. The Enterprise sick bay. The beds are powered. Det är fan det bästa, så får man gå in i ett nytt rum, bara prata med dem, titta på dem. Are you religious, Jim? Is Harry Mudd a divine punishment for anything we did wrong? I can't think of anything we did that was that bad. Can't you? You look really? Sorry if I was. Ja, fint. Captain, count your blessings. Oh, yes. Much I wouldn't do. Yes. Sometimes I wish I had become an archaeology professor instead of Starfleet captain. Okay. Det är drömmar du hade, det visste jag inte. Lore. Men Jim, these look like the capsules we might use in a hypo. I wouldn't recommend experimenting with them. Alien physiology or not, you can never be sure what unusual chemicals will do to the human body. True. Jim, these look like Kan man. Okej. Men då går vi in i det rummet. Gå. Jävlar rädd jag blev. Så måste vi bla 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 bla. Press. 369. Så jävla nära. Vill du göra något? Ja, det vill du. Ska du också gå nära nu? Ja, det är klart du ska. Jävlar vad nytt titel var. Fattar ingenting. Gå tillbaka igen. Vill du också testa? Jajamän, det vill du. Kan man titta på dem där? I don't believe this is the weapons center, Captain. There appears to be one, but it's evidently located elsewhere on the ship. I can't make anything more out of these controls. Oh, men han kanske kan ta hand om det då som är i det andra rummet. De första kontrollerna vi hittade. Jaha. När det var blått och magenta och alltihopa. Ja. För där var ju vapnena. Ja. I don't believe this. He looks at you with a puzzled expression. Så vi kanske ska låta honom pilla på dem. Kanske. Nu kommer Mad i alla fall och förmodligen ha hjälp sig själv nästan. Ja. Grab. Why, Captain?
Överdramatiskt. Jim, that doesn't look good. No, you're all space. Deleterious effects. I guess I've been there myself. We can get stay away. Spock. Hey, Spock. Spock, see if you can outflank him. Neep. That was simple. Hoss. All yours now, Dr. McCoy. Vad säger du nu då? Säger du samma sak? I need to understand more about the aliens before I can make this bed and its instrumentation function. Okay. It would be interesting to analyze them back aboard the Enterprise, but these are probably vaccines, medicines, and research viruses. Do they pose any threat to us, Doctor? None seems likely to have any effect on human or Vulcan physiology. To be on the safe side, though, I wouldn't recommend taking a snootful from one of the capsules. McCoy. He see nothing. He blind. I don't care about mud. He's old. You look but see nothing of note. Mud? Who's mud? I never knew anyone. Hans joke me the other thing. What? Who am I? My owner. Ska vi se. Är han kvar i början igen så har vi fuckat upp någonting igen. Antar jag. Låt honom kan vi, trycka på det nu. Kom hit, vill du leka? Ja. Han fattar inte. Fattar du? Fattar du? Nej, du fattar ingenting. Okej, okay. Något har vi fuckat upp. Jag ska kolla grejen. Hur har vi fuckat upp? Är inte du död? Load. Look at, open, and use the science tricorder to scan the yellow spheres, there was the time that you tried the box of white objects, and the pile on the floor. Look. There are shiny multi-sided. So we should scan den, and den. Jag kollar på först. Odd-looking contraption small enough to hold in one hand. Så vi ska identifiera det först. Mm. This lens about the size of one's thumbnail magnifies like a fine optical glass. Mm-hmm. Va? Hänger inte med oss. Okej. Okay. Scanna den eller? Mm. Scan. Come on, Spock, be useful. These are computer. He's always useful. Sometimes. Computer system. A small energy device with a flanged opening at the front, about the size of one's thumbnail. Nothing to report, Captain. Den då kanske? Nothing to report, Captain. This storage bay is stockpiled with all manner of goods. Mm. And the pile on the floor. Mm. Men ja! Men ja! Nothing to report, Captain. Mm. Det måste ju vara här. Ja. To report, Captain. A small energy device. Om jag bara tar Spock då. Vad säger du då? Säger du någonting? Vill du kolla på det? I fail to see the logic. You and your fucking logic. Okay. Once identified, pick up the three items. Så man kan ta tre grejer nu. Mm. Den kan vi ta. Du är i vägen, ditt feta arsle. Done. Don't diss the booty. Done. Done. Okej, okay, så. Combine the lens and the degrimer. Vänta. One of Mud's miracles. Okej. Okay. Så den och den. Mm. Och den. These two things fit together like they were made for each other. Oh, it's bones. Yes. Mr. Spock is as cool. Okej. Okay. Okay. Så vad har vi nu? Then use it on anything in the room but people. Vad händer om man tar det på people? Nej. Save. Nej, inte delete. Replace. Vi är Spock. Vi är Spock. Hej! Well, now I think we know why the Alassi pirates were so interested in finding out where Mud was getting these. Okay. Vad fan gjorde vi? Mud's miracle degrimer with lenses attached. Boom, står det bara här. Boom. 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 Akta Spock. Pew, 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 pew. He'll survive. Okej.
Head down and look at the life support system. And use box strike. Vi ska bara lita inte för att jag har gjort skit nu. Vad sa du? Head down. Head down to the life support system, use box tricorder. Du måste göra boom boom igen. Måste jag det? Det står att du ska göra boom. Då gör vi det. Då gör vi så här. Jag sa, då gör vi så här. Boom. Pium. Now I know. Mm. Okej. Okay. Då går vi. Life support, så det är nästa rum då. För det här är ju vapen. Head down. Look at the life support system. Use box tricorder on it. Ominous musik här. Small containers of oddly colored liquids. This seems to be the main monitoring station for the beds. Above it is some sort of dispensary. Small containers. Small containers. We won't be able to operate any of this equipment unless we can learn more about the aliens, Jim. Hör du det, Jim? You fucking... There's nothing at the moment for me to do there. McCoy said no. Boyfriend said no. Nothing to report, Captain. Kontrollerna. Nothing. Nothing to report, Captain. Nothing to report, Captain. Enterprise sick bay. The beds are powered, as is the central post console. Nu då. Nothing to report, Captain. Life support system. Nu då. Nothing to report, Captain. McCoy, you have something to say? It would be interesting to analyze them back aboard the Enterprise, but these are probably vaccines, medicines, and research viruses. Do they pose any threat to us, Doctor? None seems likely to have any effect on human or Vulcan physiology. To be on the safe side, though, I wouldn't recommend taking a snootful from one of the capsules. Sniff! Okej. Jag tror inte vi har mer i detta rummet. Ska bara kolla om Spark vill säga någonting. Jag tror inte det. Jag tror vi har fått allt nu. Spara för säkerhet. Vi sparar på en annan. Vi sparar på... Nej. Ja, vi sparar på... Drunkirk. Head back to the cargo bay. Tillbaka alltså. And then to the doors in the back heading to the weapons bay. Så vi ska till the weapons. Som jag förstår det, ja. Gud vad krånglig den ska vara. Kan inte bara säga rakt ut vart vi ska. Jag får göra en guide om den ska vara krånglig. Kan du gå fortare? Här. Okej, okay, use box tricorder on the console. The control panel has power running to it, Captain. Okej. The control panel. Vad bra, vill du trycka? Han ska trycka på den blå knappen. Vill du trycka på den blå knappen? Det vill han. Det är jävligt tyst i det här rummet. Dör inte, snälla. Åh gud, jag tror jag ska ta honom. Is this a good pink button? The device has finished loading, Captain. Skjuter vi inte ut en jävla grej i rymden nu? I believe, Captain, that this weapon must be hooked up through the main weapons battery. Mm-hmm. However, I've already examined the weapons console, and the main weapons battery on this ship was completely destroyed in the action, which made her a derelict. Mr. Scott would have to go over this thoroughly, but I would recommend we try to take this weapon with us to the Enterprise. I don't think we should tinker with technology we don't understand, Spock, and I'm surprised you'd suggest it. I agree that we should take it aboard the Enterprise. Oh, Jive. I'll try to raise the ship. Kirk to Enterprise. Kirk to Enterprise. Vi ska använda choice number 2, tydligen. I agree that we should take it aboard the ship. Kirk to Enterprise. Kirk to Enterprise. Jag valde inte den. Oops. What happened to our ship? Nej! Yes, quit the game! No, jag valde inte den. What happened to my logic? What happened to my ship? Is everything okay? Kirk to Enterprise.
Jag tror bara jag jag valde inte jag den. Jag tror att den råkade klicka lite snabbt. Alltså mitt emellan typ. Röven, tillbaka igen. Ja. Men du tar vi skanna den grejen och sen klickar vi på skanna hela den. Ja, precis. Ja. Jävlar vad jag med. Skanna den först. Eller? Den tror jag. A weapons delivery system. Ja. It appears to be an accessory tied directly to the alien equivalent of our ships, phasers and photon torpedoes. Boom. The control panel has power running to it, Captain. Och sen blå knapp. Can I press it, Captain? Yes, you can, Spock. Good, I'm gonna press this. Blip, blop. Vad är det som händer om man trycker på fel? Ska vi testa? Ja! Tryck på den gula. Det säger boom. The device has finished loading, Captain. Mm-hmm. Nej, okej, den hoppar tillbaka. Mm. I fucked it up, Captain. Jävla snor. Okej, så blå och rosa bara. The device has been I fucked up, Captain. Handsign bara står i bakgrunden. Did you say he was your best officer? Is it really a Vulcan? The device has finished loading. Jag gillar att du går iväg så man kan klicka på de här. Det är fint av dig. Mm. Of course, det är Spock vi pratar om. That this weapon must be. However, I've already examined Mr. Scott would have to go over this. Ja. I don't think we should tinker. I agree that we should take it aboard. I'll try to raise the ship. Men vad fan? Är det en jävla glitch? Jag blir sur på riktigt. Load. Om jag väljer någon annan, vad händer då? Vad säger du då? Mot kraschar det. Nej, jag går fortare. Nu sparar vi här istället så slipper jag gå en jävla bit varje gång. Drunkirk. Vad skulle jag göra just det? Han är Drunkirk just nu. Ja. Enterprise, sa du? Enterprise. Han vill verkligen kalla dem, det därför. My Enterprise, I missed it so much. I don't wanna be my ship. My ship. Aluminium ser det ut som. The device has finished. I've done something good, Captain. I think. I believe, bla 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 bla. Vi tar nummer tre då. Okej. Ta nummer tre. Men nu sa han inte det. Nej, precis. Så. Så då har vi gjort rätt. Vi har kanske jag det. Vi kastar först också bara för att. Och Spock bara, jo. Sadness, eller så säger jag bara, okej. You're the boss. You're the boss. Måste göra den här först. A weapons. It has some shit on it. Tryck. Press. Blip, blop. Beep, bop, bop, bop. Spocko. Spocko. Come on, pancake. Pancake. Klomaskin. Spock bara, jag vann. Jag vann. Ser man på. Jag har vunnit. Jag believe, Captain. However. I don't think we should tinker with technology we don't. Of course. Okay, sorry Spock, men då most interesting, Captain. You hear that? Most interesting. I really devaluate your logic, Captain. I am all yours. Fucking piece of shit.